Lövsta byggdes på 1630-40-50-tal av en man som hette Axel Lilje. Och han var fältmarskalk och deltog i 30-åriga kriget. Och sen har slottet ändrats vid två tillfällen och hela tiden har det varit i familjens ägo. Så Emily Piper, hon var släkt med Axel Lilje. Jag tycker att det unika med Lövsta är att det är en bevarad hemmiljö. När man kommer in här i slottet och beser inte alla 40 rum, men nästan alla rummen, så ser man hur Emily Piper bodde och levde. Och här står nästan allt på den ursprungliga platsen. Och inte nog med det, utan i garderober och skåp och lådor så ligger också fullt med föremål som besökarna aldrig får se. Vi har 35 000 föremål på Lövsta. Och det är just att man kommer in i en miljö där det har bott och levat människor blir en ganska stark upplevelse, tycker jag. Det började alltså brinna i en av flyglarna på Lövsta slott. Och den här elden den spred sig via taket till huvudbyggnaden. Och hela den här branden den skyller man förstås på en av pigorna på Lövsta. Det är ju så när det brinner så skyller man det på de som är lägst i rang. Och pigan hon ska ha hetat Kajsa Jönsdotter. Hon slarvade med elden säger man. Mitt i natten så ska hon ha gått upp ur sin säng och gått och letat efter ett par värmande vantar. Och för att lysa sig så hade hon säkert en liten sticka med lite tyr eld på och tappar glöd någonstans på sin promenad. Och hon märker inte att hon tappar glöd. Så efter en timme så ser man utifrån att det börjar ryka ifrån flygen. Och då så försöker man kalla ihop folk då för att rädda det som räddas kan. Och sen säger ju sägnen på Lövsta då att den här stackars pigan, hon vågar inte stå för sitt straff. Utan samma natt så ska hon ha sprungit ner för de branta backarna ner till Lövsta sjön, hittat en vak och kastat sig den och dränkt sig. Nedanför slottet så ligger det en engelsk park och den anlades sent 1700-tal, tidigt 1800-tal av Sophie von Fersen, gift Piper. Och tidigare hade det varit en sån här rak och stram barockträdgård, men då ändrades modet och man ville ha en mer naturinriktad park. Så det är vindlande gångar och det är lite träd och buskar som blir vildare och vildare ju längre bort från slottet man kommer. Och det här var ju faktiskt ett ställe för ägarna att kunna få lite motion och frisk luft så att man gick ut i parken och gick de här gångarna. Och var man än gick i parken så skulle man se en ny vy och uppfatta slottet eller det som fanns i parken från olika och nya vinklar. Precis nedanför slottet finns det en damm och den har alltid funnits här från 1600-talet men den utvidgades då under tidigt 1800-tal och mitt i dammen så är det en holme. Och där finns det ett minnesmonument över Axel von Fersen, den yngre, som just Sophie, hans syster, lät resa då 1812-13. I gästrumsvåningen en trappa upp så finns det ett rum som har nummer 13 på dörren. Och där finns ett väldigt vackert golv, trägolv från 1700-talet med stora breda tiljer. Och på en av plankorna så är det en fläck, inte så stor och inte särskilt synlig. Men den går aldrig att få bort. Och man har skrubbat och skurat och man tror att fläcken är borta men den kommer alltid tillbaka igen. Och då finns det då en tradition kring den här fläcken att det är två män som i duell skadade varandra och den som dog han ska ha lämnat sin fläck på det här golvet och därför så går det aldrig att ta bort. Det finns bland annat en historia som en kollega till mig hade för ganska många år inne i biblioteket på Lövsta. Och det rummet är fyllt av böcker och huvuddelen är fransk litteratur och hörde till familjen von Fersen och familjen de Geer som gifter in sig här på tidigt 1800-tal. Och hon står här i biblioteket tillsammans med två väninnor och så hör alla tre ett mummel av röster. Och ju längre de lyssnar desto tydligare blir de här rösterna och till slut så kan de höra att det här är ifrån det här rummet. De sitter i andra änden av rummet och det som man talar det är franska. Och då vill inte de här väninnorna stanna kvar i rummet utan de går ifrån snabbaste vägen ut från slottet. Men
Guiden går tillbaka och då är det tyst.